Varmt välkommen till Attraktionslagen på jobbet med Lili Öst. Podden där vi pratar personlig utveckling på ett helt nytt sätt. Varmt välkomna till Attraktionslagen på jobbet. Det är Lili som sitter bakom mikrofonen som vanligt. Och idag sitter jag på Clarion i deras poddstudio, men har Zoom med Mi Riddell som är dagens gäst. Teknikens under. Hej Mi! Hej, tack för att jag får komma. Varmt välkommen, jag är jätteglad. Det här är en väldigt annorlunda sättning tycker jag. Jag sitter i en poddstudio men jag sitter och pratar via Zoom. Ja, men vadå? Alla, bara det funkar så att bara det funkar. Ljudet är okej. Ja. Eller hur? Och du sitter i Spanien du, så att du har klart varmare och mysigare än vad jag har här. Just eller? Idag inte faktiskt. Idag är det molnigt och har regnat, men det har varit vackert väder. Ungefär som en svensk sommardag, så där runt 2021. Ja, då är det inte så synd. Nej, inte synd om mig alls, men jag ska åka tillbaka om 3 dagar så jag bävar. För jag har hört att det är kallt hemma. Ja, det är kallt och det är jättemycket snö. Men det är väldigt vackert. Solen sken idag. Jag har sett det. Jag har sett det. Alla har lagt ut på Instagram. Solen skiner. Jag har inte gått miste om detta. Nej, men det är lite sådär nu. Så fort solen skiner nu så är man så här wow! Med tanke på att det har varit otroligt mycket mörker. Och om man tittar på hur folk mår redan av covid så är vi ju väldigt, väldigt törstande efter ljuset nu. Så det är väl förmodligen därför liksom alla Instagrammar och Facebookar för att det finns sol ute. Nej, men december var ju den mörkaste i mannaminne och jag har ju flyttat hem nu så jag är bara här på besök. Men jag är ju van vid att vara i ljuset, det är inte så att man solar varje dag. Men de där 4 timmarna mer dag per dag, det betyder mycket. Och ljuset betyder mycket för oss och man öppnar upp och man öppnar också upp kroppsspråket och man är lite vänligare när solen skiner. Man får en annan blick. Man kurar ihop sig och det blir kallt och man springer från punkt A till punkt B för liksom det snö blandat regn från sidan. Så att ljuset jag tog, det betyder väldigt mycket och betyder nog mer för vissa än för andra, men generellt väldigt viktigt. Ja, absolut. På alla sätt och vis, tänker jag. Apropå kroppsspråk som du är proffs på, så tänkte jag på en sak när jag var ute och powerwalkade häromdagen. För att det är väldigt ofta nu som när man är ute och promenerar att man möter folk och sen så precis när man är liksom i jämnhöjd med dem så vänder de bort ansiktet. Självklart för att inte andas in varandras luft och så vidare. Men helt plötsligt så slog det mig att om man tittar på hur våran hjärna reagerar och hur den plockar upp information så är det ju när man gör en sån sak så är det ju en exkludering. Vilket påverkar ju naturligtvis mitt själssystem eftersom min tolkning blir ju inte logisk utan den går ju på automatik och då blir det exkludering. Så att min spaning där var att ju fler människor som blir medvetna om att det är jätteviktigt när vi fortfarande har meter mellan oss liksom, när vi fortfarande har space mellan oss, att vi möter varandras ögon och ler med ögonen, sen kan vi vända bort huvudet så att vi inte andas på varandra. Det blev en sån här aha-upplevelse för mig när jag var ute och gick och såg liksom att det hände flera gånger. Konstigt att du säger det nu, för jag skrev det på, jag är mycket på LinkedIn och jag skrev det på LinkedIn igår. För att för 10 månader sedan så gjorde jag en liknande spaning att man har börjat springa om varv runt varandra på ICA och sådär. Och då skrev jag nu att nu tycker jag det har blivit ännu sämre för nu viker vi med blickar precis så som du som målande beskrev. Och det är ju, och det här fantastiska programmet Din hjärna som Anders Hansen sa och all kunskap han skriver om det. Men vår hjärna är ju likadan nu som för 40 000 år sedan så upplevs den blir precis som du sa. Vi känner oss exkluderade och med ögonen visar vi varandra respekt. Återspektare titta. Vi återtittar och det är det sättet vi ordlöst ger varandra respekt. Och det vi kan faktiskt, och det som är så intressant, det är att vi kan urskilja en annan människas ansiktsuttryck på 90 meters håll när du möter någon. Och det är ju för att stenåldershjärnan är inställd på om jag vågar möta den här personen eller inte. Den är inställd på överlevnad. Och nu då, det är ju så oerhört viktigt för oss som art att vi
fortfarande känna att vi är en del av liksom flocken och att vi blir tittade. Och jag menar, tänk att få ett leende och ett ögonkast idag. Alltså, det är ju så unikt så att det är, som du säger, människor tittar bort, de tittar i backen och viker undan med huvudet, med kroppen. Och sen går man hem till sin lägenhet där man kanske lever ensam och man har inte ens arbetskamraterna. Så att det här är ju skitfarligt. Du lyssnar på Attraktionslagen på jobbet. Podden som utmanar gamla sanningar och inspirerar till nya tankegångar. Och jag tänker att ju mer vi pratar om det, för det här behöver man ju lyfta. För att det är otroligt många människor som inte är ett intresserade av personlig utveckling, att de jobbar med det medvetet. Två, är det ju inte alla som är intresserade av hjärnan eller av det mänskliga psyket, utan man lever på, man jobbar på med det man jobbar med, man har andra intressen och så vidare. Och då är man ju inte heller rustad för att ha den här reflektionen som du och jag har nu. För både du och jag är ju liksom nördar inom vårt gebit som handlar om människor och våran utveckling och våran inveckling. För både du och jag har ju valt att arbeta med det, så därför så har ju vi en annan typ av reflektioner kanske. Men det är ju väldigt, väldigt många människor som inte ens har den här frågeställningen i sig, och då kan man inte heller värja sig. Nej. För man vet liksom inte vad man ska värja sig ifrån, så att säga. Nej, men du har helt rätt. Och sen kan man ju tycka en massa saker, men oavsett vad människor tycker så är det så här vi är konstruerade. Mm. Det är så här vi uppfattar verkligheten via den här gamla hjärnan. Mm. Jag menar, det är inte någon åsikt som du och jag råkar ha, utan det här är ju vetenskap. Och det här är ju liksom inte någon flum eller liksom någon religion, utan vi fungerar så som art. Mm. Och den här digitaliseringen, den förstår inte hjärnan. Den här distanseringen, den förstår inte hjärnan. Vi är flockdjur. Mm. Och vi behöver varandra, och nu behöver vi varandra mer än någonsin. Alltså, jag skulle ge vad som helst för en kram. Mm. Jag menar, man suktar ju så efter närhet, beröring. Och gjorde man det förut, jag menar, då brukade jag gå och ta massage när jag kände liksom, nej, men nu behöver jag bli tagen på, för det är väldigt viktigt för huden och för vårt välmående. Oxytocinet och alltihopa. Men nu kan jag inte ens göra det på grund av coronan, så att det är ju oerhört limiterande. Och människor mår ju dåligt, och om vi förstår lite mer hur viktiga vi är för varandra. Mm. Om vi via din underbara podd, och jag försöker göra inlägg och sådär, så att man försöker belysa, sätta ord på, förklara. Det är viktigt att vi ger varandra det där ögonkastet och leendet. Och man mår ju så mycket bättre. Och även när man ger ögonkastet och leendet, och man får det tillbaka med en främling. Alltså, det kan ju göra hela dagen. Absolut. Både för en själv och för den man ler åt. Så att jag menar, det är bara win-win med att ge det här, både ge ögonkastet, och kan man addera med ett leende, då är det ju ännu bättre. Ja. Och det handlar ju inte bara om de som vi inte känner, som till exempel i matvaruaffären, eller om man nu åker buss mot förmodan. Jag brukar faktiskt göra så, de få gånger, det är inte så jätteofta jag har åkt buss nu, utan jag är ganska bilburen. Men när jag har åkt buss, då brukar jag faktiskt ofta gå fram liksom till snöret och säga tack för skjutsen. För att den här stackars busschauffören får ju ingen mänsklig kontakt överhuvudtaget när han sitter där, eller hon sitter där bakom sitt rep. Och snacka om exkluderad ifrån flocken. Och jag tänker att om man tittar på det ur ett företagsperspektiv. Både du och jag jobbar ju mot företag. Och om man då tittar på den här problematiken som är nu när väldigt, väldigt många sitter hemma och jobbar, eller så sitter man och har såna här möten som du och jag har nu. Du och jag har det här nu, men vi har det inte här varje dag. Det är inte så här du och jag ses varje dag. Men det är ju faktiskt många människor som har just den här kontakten varje dag, vilket betyder att det är så otroligt mycket av kroppsspråket, det är så otroligt mycket av energin, för vi pratar ju med varandra hjärta till hjärta, och det kommer inte med på bild. Nej, inte till fullo. Men jag tycker inte det är så illa
ändå. För att när vi har rätt inställning, både mentalt men framförallt på våra datorer, när vi är belysta framifrån, när vi ser varandras ansiktsuttryck, när vi har bildutsnittet så att man även ser gesterna, då är det ju lika mycket kroppsspråk som du ser när folk sitter vid sina skrivbord och konferensbord. Det är överkroppen, armarna, händerna, ansiktsuttrycken. Så att men problemet är att många, jag gjorde nyligen en undersökning tillsammans med Demoskop, 57% sitter fortfarande med kameran avslagen. Mm. Men då är det helt omöjligt att se kroppsspråk. Men om man nu ponerar att fler sätter på kameran och förstår nyttan, precis som du säger, med att se interaktionen, med att se leendet, genom att se ögonen, genom att se personen du kommunicerar med, då adderar du så mycket mer än bara ljudet, bara det auditiva. För då får du, då kan du se kroppsspråk. Jag tycker inte det här kroppsspråksnacket att ja, men man ser inget kroppsspråk. Jo, om du gör rätt framför datorn, om du visar halvbild, du visar händerna, du visar, du är ordentligt belyst framifrån, då fungerar det. Då kan du nicka, du kan hänga med, du kan visa entusiasm, du kan visa missnöje, du kan visa allting med dina ansiktsuttryck och addera det till kommunikationen. Och det, då tycker jag att då fungerar det näst bäst. Att se sig är självklart bäst. Mm. Det blir väldigt platt på skärmen. Men om man gör rätt så kan vi göra det här mycket, mycket bättre. Och veta var man ska titta och titta i kameran. För det är det som är det svåra. Mm. Och när man gör det, då upplever de som tittar på mig att jag tittar på dem. Mm. Och det är där som många tycker att det är jättesvårt, för de tittar ner på skärmen på de andras bilder. Ja, men som jag gör nu. Jag sitter och tittar på din bild nu. Och det kommer jag ju på när du säger det. Jag tittar inte in i kameran, utan jag tittar på dig i bilden. Så då ser ju inte jag dina ögon riktigt. Nej. Men när du tittar in i den gröna lampan som lyser, och då många gör ju felet då att då måste man höja upp datorn lite grann. Mm. Annars blir ju intrycket så här, och det här är ju 9 av 10, nästan 10 av 10 har datorn placerad på skrivbordet, och då blir kameran väldigt låg, och resultatet blir att vi tittar rakt upp i näsborrarna på folk och ser deras tak och deras näsborrar, istället för att man har kameran i ögonhöjd. Jag kan inte säga det nog många gånger. Och även de som säger, om jag har lyssnat på dig, jag har kameran i ögonhöjd. Nej, det har du inte. Utan lyft den ännu mer. Mm. För att det har med intrycket att göra. För att när du tittar ner på mig i stenåldershjärnan igen, då uppfattar jag dig som att du tycker att du är för mer än jag. Mm. Mm. När jag tittar på dig på det här sättet, att nu har jag placerat min kamera väldigt lågt, nu tittar jag ner på Lili, omedvetet så tycker du sämre om mig när jag kommunicerar med dig så här, för jag tittar ner på dig. Mm. Och då känner jag mig liten, och har jag då problem med självkänslan till exempel, då kan du dra igång en jävla massa program i mig. Ja, så att den goda kommunikationen i allt sker på samma nivå. Så att du ska ha kameran i din ögonnivå, så att du tittar rakt in i kameran. För då upplever du nu att jag tittar på dig. Mm. Behöver du som chef och ledare ett bollplank? Kontakta mig på lili@liliost.se. Du finns inte på skärmen, utan du finns i kameran. Och det är det som är så svårt för folk som inte är vana vid att titta i en filmkamera, som inte är vana vid att titta i en datorkamera. Ja, men det känns jättekonstigt att jag ska titta där. Mm. Ja, jag förstår det. Men om du förstår vad jag säger och nyttan med, för att vårt öga är så fiffigt, så jag ser ju dig på skärmen ändå. Mm. Så att ögat är ju så fiffigt så att det kan se split vision. Mm. Så även om jag tittar i kameran nu, så ser jag att du tog i ditt hår, jag ser att du nickar, och jag ser att du har handen under hakan och sådär. Mm. Så att det ser jag trots att jag tittar i kameran. Mm. Mm. Så att det här är en utmaning, men som alla utmaningar, alla nya medier, jag menar, folk tyckte det var jättesvårt och konstigt och annorlunda när telefonen kom. Mm. Och de skrek i luren, och de liksom fattade inte riktigt hur det skulle gå till. Men ju mer vi övar och förstår hur vi ska nyttja det här mediet digitalt,
digitala möten. Och varför vi ska göra på vissa sätt. Varför vi ska ha ljuset framifrån, inte bakifrån. Varför vi ska göra så att gesterna syns. Vi upplevs som mer trovärdiga när vi ser den andra personens händer. Och det är liksom ingen åsikt som jag har, utan det är forskning och man studerar ju hjärnan nu via hjärnskanning och så vidare. Mm, så att det här är ju vetenskapligt bevisat. Och det här är ju så otroligt intressant att prata om just för att de flesta sitter och jobbar på det här sättet och det är många som kanske inte har jackat i den prylen. Nu sitter du och jag och har det här och jag har definitivt min dator fel. Jag sitter dessutom och har spotlights snett framifrån så att det blir ett jättekonstigt ljus. När jag sitter hemma och har, då brukar jag alltid sätta upp min dator på en låda just på grund av. Sen så har jag alltid ljus framifrån. Jag har alltid en poddlampa så att det blir ett bra ljus. Men jag vill gå tillbaka till det här som du sa, att det är viktigt med inställningen, inte bara i kameran. För där tänker jag också att vad vi har för inställning till att ha det här mediet. För att många är ju, precis som jag öppnade ju faktiskt upp det med negation, att det är mycket saker som vi inte plockar upp när vi är bara i bild på det här sättet. Men samtidigt så handlar det ju väldigt mycket om vad jag väljer att lägga mitt fokus på. Så om jag väljer att göra att jag går upp i acceptans till exempel, att det är så här och jag gör det bästa av det som går att göra på det här sättet, då har jag ju en bättre känsla i magen, vilket betyder att jag ger skönare energi ifrån mig än att jag sitter och är irriterad över att vi inte kan ses in real life. Ja, men det är som med allting annat, som du säger, så är det ju inställningen. Och jag försöker ju under mina föreläsningar och webinars och coaching och så vidare jobba med det, att se det här, det är mycket bättre än att tala i telefon. För hur många gånger har vi inte talat med varandra i telefon och missuppfattat? För när man talar med någon i telefon, då gör ju hjärnan sig, för hjärnan vill ju förstå vem det är vi kommunicerar med. Om jag pratar med någon som jag inte känner, då gör hjärnan sig en bild beroende på hur rösten låter. Och ofta har vi inte haft fel. Hur ofta har vi inte haft fel när vi träffar någon som jag pratat med i telefon och sen ser man dem och bara, men gud, var det så du såg ut? För då hade jag skapat med en annan bild. Så att det här mediet är ju så fantastiskt om vi utnyttjar det rätt. Att här kan vi se varandra. Här kan vi se ögonen och man kan se minerna. Man kan tolka de här grunduttrycken. Och du kan se om jag nickar och håller med. Istället för att trycka tummen upp digitalt så kan jag göra tummen upp. Jag kan visa okej. Okay. Jag kan med emfas understryka med mina handgester och så vidare. Så att jobba med attityden är jätteviktigt och det är inte så illa som folk vill göra sken utav med de här digitala mötena. För den här undersökningen som jag sa med Demoskop, den visade ju att 79% tycker att de här mötena är bra, ganska bra eller mycket bra. Och det roliga i undersökningen var att 56% upplevde att de kunde vara väldigt kreativa. Och att de upplevde det här positiva, att de kände att 86% tyckte att de här mötena var meningsfulla. Och det är det vi ska kommunicera ut, inte det negativa. För att folk har det nog med negativt ändå nu. Och man behöver lyfta det positiva. Tänk vad fantastiskt ändå att vi kan se så här. Jag kan sitta i Spanien och se dig. Tänk om man hade sagt det för 20 år sedan, att Lili, då kommer du och jag titta på varandra och så snacka och du kommer ha en podd. Och man bara, vad är det? Men du kommer göra ditt eget radioprogram. Nej, säger du. Jo, så ja. Vi kan ju ha egen tv också. Med våra mobiltelefoner. Så det är helt fantastiskt. Det är helt galet egentligen. Vill ni börja onlinekonferensen, mötet eller kanske veckan med livesång och tankeinspiration? Kontakta mig på lili@liliost.se. Ja, så det är liksom att man ser att vi vänder på det nu. Och sen vad man ska ha i åtanke är ju att de digitala mötena måste vara oerhört mycket mer effektiva och korta. För vår stenåldershjärna förstår inte det här platta konceptet, utan den jobbar som tusan. När den ser så här 20 stycken små bilder på en skärm, så jobbar den som tusan med liksom, hur långt ifrån är de här människorna mig och är de ett hot eller inte. Och så att vi blir oerhört hjärntrötta. Det kallas till och med zoom-fatigue. Det finns ju forskare som forskar på det här nu. Så att jag tycker att
människors möten verkar vara väldigt mycket för långa. Man tröttar ut folk. Mm, mm. Så det här mediet måste vara kort och rappt. Och det krävs oerhört mycket av den som är mötesledare. Men det krävs också mycket av den som är deltagare. Att man interagerar. Mm. Annars blir det tråkigt. Och vad blir det när man har tråkigt? Då blir man trött och då blir man oengagerad. Mm, mm. Så att, än så länge har chefer och ledare inte förstått att det går inte att göra ett digitalt möte som om det vore ett fysiskt. Nej. Det är ungefär som när tvn kom. Det går inte att göra tv-program som om det vore radio. Eller teater, det är ett annat sätt. Mm, och då måste man förhålla sig till det sättets ramar. Mekanik. Så att, och de ramar. Så att det krävs mötesregler. Vi bestämmer, här har vi kameran på så vi ser varandras ansiktsuttryck. Mm. Det ska vara ljus framifrån som man ser. Och sen så ska det vara bra ljud. Man ska ha en mikrofon som man hörs ordentligt. Så att det inte det är någonting som stör. Och framförallt bör mötena vara kortare och ha fler frekventa pauser. Mm, mm. För att det är kontraproduktivt att trötta ut sina medarbetare och bara visa slides på slides på slides och informera, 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 informera. Och de bara sitter och tar emot och tar emot och tar emot och tar emot. Och när man har det minsta tråkigt, då är det mycket lättare i det digitala mötet att vara oförskämd och ta fram sin mobiltelefon och börja kolla Instagram eller privata mejl. Det hade man aldrig gjort i konferensrummet när man har tråkigt, utan då kanske bara tankarna svävar iväg. Men här är det så lätt. Jag brukar säga till chefer och ledare, du får den tittning och det engagemang som du förtjänar. Det krävs mycket mer av dig nu som mötesledare. Och också att interagera med, med dem du talar till. Så att sluta visa massa tråkiga powerpoints. Utan den här informationen kan du skicka innan så folk kan läsa det. Och sen diskutera ni och använda breakout rooms och digitala whiteboards. Så att man använder de här post-it-lapparna och använder de digitala verktygen. För att göra interaktion och umgås. Inte bara skedmata med skittråkiga slides och information. Nej, och de är ju liksom, alltså Death by PowerPoint finns ju till och med en föreläsning som heter, för att det kan man ju liksom ta livet av vem som helst även i ett fysiskt möte. Men det är precis som du säger, för jag menar, det är just den här övergången från radio till tv eller från teater till tv eller från stumfilm till talfilm, där gjorde man ju liksom... Där försökte man ju hela tiden från början göra samma sak fast i ett nytt forum. Och det funkar inte. Så att vi behöver, precis som du säger, vi behöver lyfta blicken och liksom titta, okej, vad är möjligt nu? Vad är det vi behöver accentuera? Vi behöver accentuera om vi till exempel tittar på... Jag pratar ju mycket om att vi pratar ju inte bara, vi läser inte bara kroppsspråket utan vi... läser också av energierna på varandra och våran hjärtfrekvens. Alltså vi jobbar jättemycket med våran hjärtfrekvens när vi möter människor. Och då är det liksom som en energiåtta som går mellan oss människor. Och eftersom det fysiska mötet, där är det mycket lättare att känna av den här. Du känner både om du känner dig välvilligt inställd eller om du känner dig avvokt inställd. Om du känner att du är bemött med kärlek eller bemött med skepsism till exempel. Det känner vi av instinktivt på ett helt annat sätt. Och den informationen försvinner ju från en platt bild. Och därför är det mycket viktigare att använda ögonen, använda mimiken, använda liksom någonstans energin i oss själva för att accentuera det. Mm. Och då går det ju liksom inte att sitta där med ett halvt liksom slutet ansikte som bara någonstans vittnar om ointresse. För det skapar ju någonting. Så att jag behöver ju bära mitt ansvar med vem jag är i den här interaktionen. Och inte bara låta det gå på liksom by default, utan att jobba aktivt med vem behöver jag vara i det här mötet för att det ska bli så där skönt och härligt. Och den jag pratar med eller de jag pratar med ska känna sig inkluderade, de ska känna sig bekräftade, de ska känna sig intresserade, inspirerade och så vidare. Och här tänker jag att vi har ju en uppsida eftersom vi är scenpersonligheter, både du och jag, sedan väldigt många, många år tillbaka. För där, alltså du kan aldrig mörka inspiration.
Alltså är du dötrist som artist så är du dötrist som artist. Sen spelar det ingen roll. Du kan ha skitsnygg röst eller du kan kunna jonglera eller vad det nu är. Men har du ingen energi, sänder du inte ut kärlek eller energi som når över scenkanten, då blir det platt fall. Har ni fastnat i negativa tankemönster som skapar oönskade resultat? Kontakta mig på lili@liliost.se. Precis, och då försöker jag förklara att det handlar väldigt mycket om det, alltså, kroppen ljuger aldrig. Nej. Om din inställning är, fy fan vad det här är tråkigt, men jag ler ändå. Mm. Alltså, vi kan inte luras. Alltså, vi går inte på det. Vi människor, vi läser av det, vi känner av det. Mm. Kanske inte medvetet, men omedvetet. Det liksom, det märks. Det är därför jag 2016 skrev jag en bok som heter Kroppen ljuger aldrig. Konstnär talar kroppsvård. För kroppen ljuger aldrig. Och vi vet inte riktigt vad det är. Väldigt många människor som du säger inte är intresserade. Men de kände, men det här kändes inte bra. Människan log och sa rätt saker. Men det var någonting som gnisslade. Så det är väldigt viktigt att vara kongruent. Att det du säger med orden måste lira med kroppsspråket. Och där jobbar vi ju mycket med tankarna. Mm. Men det syns vad du tänker. Så är det bara. Vi läcker mer än vi tror. Mm, det läcker. Och jag menar, Paul Ekman som jag har studerat online för, alltså han har ju myntat det här med mikrouttryck. Mm. Och det går oerhört fort. Men man kan träna upp det. För att man ser alltid, och det är ju lättare att se man spelar in folk och så vidare som man gör när man förhör människor som man tror ljuger och så vidare. Men någonting i vårt ansikte läcker alltid våra sanna intentioner. Mm. Hur mycket du än försöker dölja det. För direkt när du frågar mig någonting så responderar jag ärligt. Och sen så kan jag kaschera det. Men det går så snabbt. Men du känner av det. Man tror att man kan luras. Men nej. Människor är mycket mer, alltså vi är ju fantastiska, våra hjärnor är fantastiska. Vi känner av och vi läser av, som du säger, vi läser av spegelneuroner, vi härmar varandras ansiktsuttryck. Vi är varelser som har otroligt många dimensioner som vi bara har varit och nosat på. Det här med spegelneuronen är ganska ny forskning. Mm. Hur det är så spännande. Hur vi läser av varandra, hur viktigt det är för att liksom, det vi pratade om inledningsvis, hur viktigt det är för att vi ska känna oss inkluderade. Mm. Och för att veta också att vi smittar med våra ansiktsuttryck. Mm. Men att den glada minen smittar, det vet vi, att ett le mot världen och den ska le mot dig och så vidare. Det är likadant i alla kulturer, ja. Men det är också så att den sura minen smittar också. Och lika snabbt och lika mycket. Mm. Så att då gjordes en undersökning och där ligger svenska forskare i framkant faktiskt. Då visade man en bild på en sur person i bara 30 millisekunder. Och då ryckte den nedåt i försökspersonernas zygomaticmuskler. Så att vare sig vi vill eller inte. Och det handlar inte om någonting som Lili och jag tycker. Det handlar inte om någon åsikt eller någon religion eller något flum. Utan det är så. Vi fungerar så som människor. Mm. Då speglar vi varandra. Och när jag ler, då speglar, oavsett om du är glad eller inte, då rycker det i de här zygomaticmusklerna. Mm. Och det, liksom, det märker man, alla som har pratat med en nyfödd bebis, man räcker ut tungan, man försöker prata med dem och man jollrar, och då härmar de. Mm. Det är så vi lär oss språket. Mm. Vi har inget annat språk fram till 2 års ålder än kroppsspråken. Läsa av mimik och läsa av attityd, läsa av känslor. De är ju oerhört subtila små bebisar för hur vårdnadshavaren känner och sinnes liksom, tillstånd och attityd och ansiktsuttryck. För det är så vi lär oss förstå världen. Mm, mm. Folk säger, ja, men det här med kroppsspråk, det tycker inte jag är intressant. Ja, men du kan det, och du har talat det fram till 2 års ålder var det enda och första språket som du hade. Och sen lärde du dig något talat språk, kinesiska eller svenska eller serbokratiska. Jag var med på ett webbinar här för några veckor sedan med Ulf Sandström som dels är musiker, Jump for Joy, och sen så jobbar han mycket med EFT, alltså tapping. Och sen så är han ju då väldigt aktiv i NLP-förbundet. Och NLP står ju för neurolinguistisk programmering, för dig som lyssnar som kanske inte vet vad det är. Det är en metodik. Och han hade ett webbinar just om att bara prata kroppsspråk.
vi skulle berätta saker för varandra. Vi var kanske 8 personer eller något sånt där. Och vi skulle komma med information och vi skulle fråga frågor, men vi var tvungna att använda bara kroppsspråket för att vi skulle inte prata samma språk. Och jag menar, om du åker till ett annat land och inte kan prata språket och de inte kan prata ditt språk och ni har inget gemensamt språk, då är det bara kroppen och våran känsla och våran attityd och våran intention som vi kan jobba med. Så att inte vara intresserad av kroppsspråk, det är ju så att säga till sig själv att ja, men vet du vad, alltså, har du inte dina ord så är du stum. För att det blev väldigt, väldigt intressant i det här mötet då mellan oss 8 när vi skulle fråga och berätta och tolka varandra och den här uppfinningsrikedomen hos alla 8, hur vi valde att visa liksom våra frågor eller våra påståenden. Det var jätteintressant. Där tänker jag, min reflektion, för vi gick en reflektionsrunda efteråt. Och min största reflektion och min största liksom behållning av den här övningen, det var att jag insåg att när man ska prata ordlöst så måste man ha en mycket, mycket starkare intention av att man vill landa väl. Och där tänker jag, den tror jag att man kan ta med sig in i den här webbvärlden nu. Att man behöver ha en ännu starkare intention att landa väl. Det pratar jag ju om att vi behöver ha i alla relationer naturligtvis. Att man inte har ett motsatsförhållande och inte står på varsin sida strecket, utan man står på samma sida strecket och vill varandra väl. Men det blev liksom ytterligare en schattering, tänker jag, på just den här intentionen att landa väl. Mm. För det märks ju i kroppsspråket, det märks i ditt ansikte, det märks i din välvilja att förstå eller vilja förstå vad jag säger. Istället då för att säga, ah, men jag fattar inte, du bara snackar massa skit eller jag fattar inte det där. Istället för att säga, men du, alltså, när du säger det så där, då förstår jag inte riktigt, men skulle du kunna tänka dig att säga det på ett annat sätt? Försöka i alla fall. Mm. För att jag kanske förstår bättre då. Eller jobba med kvittenser. Jag pratar ju ofta mycket om att jobba med kvittenser. Istället för att bara anta. Som händer väldigt, väldigt många gånger. Att jag har ju min backpack som innefattar massa saker. Och jag har mina erfarenheter och preferenser och referenser. Och så pratar jag med dig som kommer med en annan ryggsäck. Och sen så säger du någonting som inte landar väl i mig. Och istället då för att flyga i taket, istället då kommunicera och säga, du, när du säger så, då uppfattar jag det så här. Vad är din intention? Mm. Och du kanske säger så här, nej men alltså, var fick du det ifrån? Jag sa ju så här. Mm. Ja, det tolkar jag så här. Många gånger, och det tänker jag om man tittar på i företag, hur vi pratar med varandra kollegialt eller chef, anställd chef och så vidare. Där skulle vi kunna göra under i våran dialog om vi började jobba med kvittenser. Du lyssnar på Attraktionslagen på jobbet. Podden som utmanar gamla sanningar och inspirerar till nya tankegångar. Absolut. Och också du som också jobbar på scenen, också jobbar med liksom hur, när man kommunicerar någonting viktigt. Men om du sitter ner nu och jobbar vid din dator och jag kommer och ställer mig och tittar ner på dig och säger, hörru du Lilly, skulle du kunna göra det här och det här och det här? Att man förstår att det är härskarteknik, alltså rent kroppsspråksmässigt. Mm. Att du upplever det oskönt när du sitter ner och behöver titta upp på mig, och då uppfattar du det som en order. Ja. Och jag kunde satt mig ner på stolen bredvid dig och sagt exakt samma sak med exakt samma tonfall och intention. Och det landar väl. Mm. Så att en större medvetenhet om hur vi funkar med både orden och kroppsspråket och hur vi förhåller oss till varandra. Vi är ju som fladdermöss, vi känner ju av och med hjärtslag och med spegelnevroner och liksom, vi är väldigt spännande människor som behöver lära oss hur spännande vi är. Mm, mm. Och hur vi kan kommunicera ännu bättre. Men varför funkar inte det här? Jag bad henne ju bara göra det. Vad liksom trilskas hon med det? Då kanske inte man förstod att det uppfattades som en order bara för att jag stod upp och du satt ner. Mm. Egentligen är det här rätt fascinerande att inte det här är liksom
grundkurs 1. I skolan? I skolan. Jag och Michelle som är en gemensam väninna till dig och mig. Vi har pratat väldigt mycket om just att ha livskunskap i skolan. Hur blir man en bra människa? Liksom? Hur blir man en människa som mår bra? Hur blir man en hållbar människa? Hur skapar man hållbara relationer? Hur kommunicerar man hållbart? Hur beter man sig hållbart och så vidare? Och lära sig alla de här jättegärna viktiga saker. Och att man inför retoriken igen så att barnen lär sig kroppsspråk och retorik som ett ämne. Och att, för det undervisas ju inte ens på lärarhögskolan, alltså inte ens lärarna. Och också den här nya kunskapen som kommer att behövas nu för de som, jag menar, hur man ska föra sig framför kameran. Mm. Det kommer vara webinars, det kommer vara såna här digitala möten. Det här är framtiden. Hur ska vi agera? Och då krävs det att lärarna är med på det här. Jag har sett väldigt många tråkiga exempel nu när min son har haft digital undervisning. Mm. Där man liksom överför klassrummet in i det digitala och det blir mördande tråkigt. Mm. Så att ny kunskap behövs, så att absolut, vi får in det på schemat. Eller hur? Livskunskap och retorik och kroppsspråk. Ja. Ja, amen på den. Ja, men eller hur? Och där tänker jag också att överhuvudtaget alla företag borde ju egentligen faktiskt lägga pengar på den här kunskapen nu, för att det kommer göra en skillnad, inte bara på sista raden, men det kommer göra en skillnad på hur folk mår, eftersom hur vi bemöter varandra påverkar så otroligt mycket hur vi hanterar det, hur vi förhåller oss till det och hur vi paketerar det sen i oss själva och vad det sen genererar i vårat liksom psykiska mående. Och den företagare och de företagare och företag som förstår det, att här, det är att jobba förebyggande. Mm. För att inte nog med att folk sitter hemma och känner sig exkluderade från arbetsplatsen. Häromdagen så lyssnade jag på något, det var väldigt intressant. För att nu har det blivit i många företag så att vissa jobbar på kontoret och då sitter de tillsammans i konferensrummet på det digitala mötet. Medan vissa sitter själva hemma. Och det uppfattas både verbalt och icke-verbalt av dem att de känner sig exkluderade. Ja. Så att mitt tips är ju när man ska ha såna här möten att alla, även de som är på kontoret, kopplar upp sig så att vi samma förutsättningar. Så alla sitter framför sin dator. Så att vissa sitter tillsammans. För att det liksom, det haltar då. Ja, det haltar också i upplevelsen. Ja. Mm. Mm. Så att det är ett tips att göra inte så. För det upplevs inte positivt hos dem som sitter ensamma. Och det blir inte samma förutsättningar under mötet heller. Så att det är mycket lättare att använda till exempel Zoom och Teams och allting. Alla har sin dator och jobbar med sin Q&A och sin egen... Ja, alla de här breakout rooms, alltså alla har varsin dator. Mm. Så gör inte det misstaget. För att det finns enkla tips och tricks. Och det är inte rocket science hur man ska ha belysningen. Det är inte rocket science hur man ska föra sig. Så att det behövs ju inte några jättekurser. Men det behövs lite uppstyrning nu. Och speciellt eftersom de här mötena är här för att stanna. Jag gjorde en film om digitala möten i sommar, så då sa företagen nej, men vi ses ju snart som vanligt, snart blir det som vanligt, och de var inte speciellt intresserade. Men nu 2021 så kommer både storbanker och stora företag med och säger nej, men nu behöver vi styrdokument runt det här. Mm. Vi behöver liksom ha en policy, vi behöver ha gemensamma bakgrunder så alla har lika, vi behöver liksom, vi kan inte sitta i myskläderna längre med kunder, utan vi behöver jacka upp och vad ska gälla här. Mm. Så att man har förstått att självklart kommer vi gå tillbaka till kontoren och ha fysiska möten, men de här mötena är här för att stanna. Oh ja. Och då behöver vi ha nu ett annat mindset, precis. Och inte bara ett annat mindset, utan ett annat förhållningssätt till det rent känslomässigt, som jag var inne på förut där. Och sen så att vi någonstans förstår att vi har gått liksom ifrån stumfilm till talfilm, och det går inte att göra det igen, utan vi behöver faktiskt fort jacka upp till att hålla den nivån som är på en talfilm, så att det blir 100%.
Ja, och många företag har förstått det nu, så det gäller för de andra att hänga med. Mm. För nu kommer det agnarna att liksom skiljas från vetet lite grann. Så att jag märker faktiskt en enorm skillnad nu. Så för nu 2021 så vill företagen, nej men det här, nu måste vi bli bättre helt enkelt. Mm. Mm. Prenumerera gärna på min YouTube-kanal Attraktionslagen 2.0 så att du inte missar några uppdateringar. Ett annat tips som jag gjorde nu som man vill ge är ju att ibland, jag menar, gå ifrån kontorstolen, våga stå. Nu ställde jag mig upp. Jag menar, det visar också lite engagemang och det är lättare att visa med kroppen och luta sig fram än att man sitter som en pösmunk bakåtlutad med armarna i kors på stolen. Mm. För det är viktigt vad vi ger för intryck. En framåtlutad person som visar engagemang med ögon och med händer så där, upplevs ju mer positivt. Mm. Ja, jag är med. Vad spännande det du säger, Lili. Va? Nej, men det var en intressant tanke. Jag kan visa det fastän jag har mutat min mikrofon. Mm. Kan visa det med mitt kroppsspråk. Jo, precis. Och då är vi tillbaka till Uffes workshops där. Att faktiskt kommunicera ordlöst. Mm. Och vi behöver öva upp det. Och vet du vad som är så skrämmande? Jag undervisar ju polisen och de här som går undercover, jag har gjort, de som är skådespelare i verkligheten. Och då berättar en sån här undercover-polis för mig att den brittiska underrättelsetjänsten, den heter SAS, de har svårt idag att rekrytera unga människor att gå undercover. Varför då? Jo, för att de har blivit så otroligt mycket sämre på att läsa av ansiktsuttryck och läsa av kroppsspråk och läsa av när kommer jag för nära, när det hotar, det här med magkänslan och sådär. Och då tror de brittiska forskarna att det beror på att unga människor idag i mångt och mycket, de interagerar inte mitt emot varandra och lär sig liksom läsa av det här med spegelneuron och så vidare, utan de umgås skuldra mot skuldra tittandes ner i skärmarna. Och där umgås de med olika spel och liksom... Mm. Så att vi behöver verkligen belysa det här. Jag tycker det är jätteviktigt. Jag har sett det mer, jag menar innan så var det att jag föreläste för att jag utgick från skådespelarens kontext. Hur gör man på teatern och så vidare med kroppsspråk och hur man ska föra sig på scenen. Men ju mer jag har lärt mig, och speciellt av den här före detta FBI-agenten Jonah Varro som jag har studerat för, har det blivit som ett kall. Det här är jätteviktigt att informera om vad ger vi för budskap till varandra. Mm. Mm. Digitalt, fysiskt, på ICA som du säger, som inledde programmet med. Hur du gör om du ger den här damen ditt leende. Det kan ju förändra hela hennes dag, kanske hela hennes vecka. Den värmen hon kände från dig. Mm. Mm. Och det ögonkontakt. Hon blev sedd. Mm. Respekt, återtitta. Vi behöver se varandra bokstavligen och bildligen och återta det. Annars är vi ute på jäkligt hal is som art. Som art, ja, precis. Då får företagen att göra med alla sjukskrivningar och alla deprimerade människor som vi nu har sett genom undersökningar ökar. Och den här känslan av exkludering. Mm, mm. Och där tänker jag också, för att jag vurmar ju för personlig utveckling, precis som du vurmar om kroppsspråket och attityden, så vurmar ju jag för den personliga utvecklingen. Och det är ju, alltså, det är ju flera år nu som man har sagt, när man tittar på de här studierna från Harvard och Cairo och alla de här, de flesta säger att alltså den nya kompetensutvecklingen är personlig utveckling. För att de flesta företagen kompetensutvecklar sina anställda, men man tittar inte på personen, man tittar inte in i personen, tittar på paradigm, vad det är för begränsande sanningar, vad det är för program som ligger och kör, vad det är för rädslor och så vidare och så vidare. För det påverkar naturligtvis business och det påverkar teamet och det påverkar på individnivå och det påverkar definitivt vår psykiska hälsa. Om man tittar på förändringsprocesser till exempel och man ska göra en förändring i ett företag. Och man tittar naturligtvis på vad har vi gjort innan och vad är det för resultat vi vill ha? Vad är det vi behöver göra på ett annat sätt? Självklart, det är ju en naturlig följd av en förändringsprocess. Men om man inte går ner och tittar på individnivå, vad finns det för rädslor som ligger som grund för de här valen vi har gjort i företaget som har lett oss hit? Vad är det för liksom sanningar som ligger och stör ut? Jag kanske ber om någonting som den här personen absolut inte jackar i. Hur ska jag då kunna få en positiv reaktion i det? Om man inte tittar på det på det djupare planet, då kan man ju inte få en hållbar, det blir ingen transformation. Och där tänker jag, om man tittar på det som händer nu, det vi pratar
pratar om här. Det blev ett väldigt viktigt samtal som du och jag har, tänker jag. Om man tittar på det, vi behöver ju inte skapa en förändring, vi behöver skapa en transformation. För att om vi gör en förändring så är det ju någonting som lika väl kan gå tillbaka. Men det kan inte gå tillbaka för att vi mår för dåligt av att det går tillbaka. Så vi behöver göra en transformation som leder någon annanstans. Självledarskapet som du säger blir så oerhört mycket viktigare. Och jag tror att det är en liten vattendelare här. Mm. Så att det är oerhört viktigt att förstå att här gäller det att jobba med. Visst, du är hemma. Men det gäller att ha självdisciplin, att inte prokrastinera och göra andra saker. Du ska vara här och du ska vara närvarande. Också ta hand om ditt eget välmående. Mm. Ut och gå på lunchen, lalala, jobba med dig själv, jobba med tankarna. Alltså, det är så vi behöver göra för att hålla oss välmående och hålla oss till det här mediet. Vi behöver kunskap helt enkelt. Mm. Hur fungerar vi på det här sättet? Mm. Och det är ju alltså om man sätter på sig ett par nyfikenhetsglasögon så finns det ju fantastiska saker att bli nyfiken på nu och att utveckla nu. För att det här handlar ju, med tanke på att om vi tittar på att vi har haft galopperande psykisk ohälsa länge och den har ju bara forsat iväg nu med liksom BRIS, kvinnomisshandel, alkohol, självmord. Det finns ju bara raketer upp på allting. Men vi hade ju redan innan en galopperande psykisk ohälsa. Och det här tänker jag, någonstans blir det här liksom det sätts på sin spets så att vi kan inte fortsätta bara göra det här eller inte göra det här som vi har gjort som har lett till att vi mår dåligt, utan det blev väldigt tydligt nu att vi kan inte fortsätta, det här är inget vinnande koncept, utan Nej. Vi behöver göra om och göra nytt och skapa en ny plattform. Söker ni en annorlunda kickoff i år, in real life såväl som online, kontakta mig på lili@liliost.se. Jag håller med dig på alla punkter och också dels ta din kunskap om det här med självledarskapet, men också förstå det som jag brinner för. Du kan faktiskt påverka dina kemiska processer i kroppen. Mm. För när man sitter så här hopkurad framför datorn, då tror stenålderskärnan att du är deprimerad. Mm. När du tittar ner i backen, när du kurar ihop dig, då tror hjärnan och kroppen att du skyddar dig själv och dina vitala organ. Och du får ett ökat påslag av kroppens eget stresshormon. Mm. Men när du däremot sträcker på dig, när du ler fastän du inte är glad, men bara det räcker att du drar upp mungiporna, så tror din kropp, så tror din stenåldershjärna att du mår bra, och då hjälper det, då får du en duff mår bra hormoner. Så att man kan även med kroppsspråket hjälpa sig. Man kan en dålig dag tänka på glada punkten, på hållningen, och sträcka på sig fastän man inte ett dugg mår bra, för att hjälpa sig själv, lura kropp, liksom genom att göra en kroppsförändring så kan man må på ett annat sätt. Och Anders Hansen och de här hjärnforskarna, de ordinerar ju ut och gå i naturen, rör dig, använd kroppen. För när man ligger stilla och kurar ihop sig och är deprimerad, då vill man ju bara kura ihop sig och titta i backen. Och då vill man ju bara ha den här, att gå emot, fastän det tar emot, gå emot med kroppen, ut och rör dig. Försök sträcka på dig fast inte du är dugg stolt. Försök att visa glada punkten, dra upp mungiporna fast det känns jättekonstigt. Så får man hjälp av kroppen. Det är så, det funkar så. Det är inte mambo jumbo. Utan man kan googla på Amy Cuddy. Amy Cuddy med C. Och hennes TED-talk om hur hon bevisar det här kemiskt. Mm. Fantastiskt TED-talk. Hon har samma mentor som jag, Jonah Varro. Hon fick inspirationen när hon såg att han undervisade de här kvinnliga polisofficerare i kroppsspråk. Hur han fick dem att göra sig själva lite större med kroppsspråket för att få mer pondus. Mm. Så att förstå kroppsspråket och mekanikerna, det kan hjälpa oss även för vårt välmående. Mm. Det är superintressant. Mm. Jag har en väldigt bra en power pose. Man står bredbent och sen så sträcker man upp armarna över huvudet liksom, så att man står som ett kryss. Du vet den här Ajax-reklamen, det är ju en power pose. Om du ställer dig i en power pose varje morgon, då ger du dig signalen till att du är on top. Det är också en sån grej som du matar hjärnan med.
Ja, och det är Amy Cuddy som myntade det begreppet, power poses. Så att det handlar hennes TED-talk om. Det är fantastiskt. Ja. Och om man inte har lust att göra den armarna upp i luften så kan man ta Wonder Woman pose, armarna i sidorna och så vidare. Det finns massor med. Så att ditt tips där finns med i det TED-talket. Det är fantastiskt. Och hon visualiserar det så bra. Och påvisar också vetenskapen. För hon är professor på Harvard. Hon topsade folk och hon såg skillnader i de kemiska processerna. Så det stämmer. När du gör den här posen i ditt kryss så sänder du signaler. Och dessutom om du lyfter blicken och tittar uppåt. Det räcker att man höll den här positionen i endast 2 minuter. Så att det funkar. Mm. Så att man tar till de trixen som funkar. Mm. För det behöver man ha ibland. Ibland har man en dålig dag. Mm. Då får man ta till alla tips och tricks i verktygslådan som helst. Okej, man checkar av hållningen. Man gör krysset. Man liksom stoppar till med pennan i munnen så att mungiporna åker upp. Ja, men liksom alla tips och tricks. Ja. Man öppnar ögonen. Man lutar sig lite framåt. Och även om man tycker att den man ska tala med, man inte är så förtjust i det här mötet. Men att man försöker se det, som du säger, någon nyfikenhet med det. Så att inställningen blir annorlunda. För kroppen ljuger aldrig. Nej. True there. True there. Yes. Alltså det kändes någonstans som en perfekt liksom inramning. Jag kände, där var det en punkt. Du nailade den. En teatral punkt. Jag nailade. Jag tog taget. Ja, där känner jag hetsar upp mig nu så jag orkar snart inte mer. Jag har tjovat och kymmat hela dagen. Men du är med. Nej, men det är väldigt viktigt. Ja, det är jätteviktigt. Det gafflar ju ihop. Jag menar, ditt liksom med tänket och mindsetet, det gafflar ju ihop. Det är liksom inte så att det är liksom äpplen och päron, utan det är ju liksom samma jädra fruktsallad. Ja, men det är ju det. Och det är viktiga ingredienser i den här fruktsalladen, skulle jag säga. För att alla de här sakerna lägger ju pusslet. Mm. Och jag tänker, nu har ju alla att vinna på att bli lite nyfikna på att lägga pusslet på ett lite annorlunda sätt. Mm. För att få lite schysstare motiv, liksom. Och det roliga är ju att man trodde ju att de introverta personerna inte skulle komma till tals i de digitala mötena. Men undersökningar har visat precis tvärtom. Det är mer demokratiskt med de här digitala mötena att både introverta och extroverta får lika mycket taltid. Istället för att på fysiska möten, när det brukar vara de extroverta som tar över och bara babblar mest och de tysta, introverta sitter tysta. Här finns det en mötesledare som fördelar ordet, ser till så att alla får tala och komma till tals. Så att helt plötsligt så blev det inte alls så som de trodde att bara de här skrikhalsarna skulle ta över. Så att, nej, rent demokratiskt och rent, nej, jag tror på det digitala mötet. Ja, vi ska bara jacka upp oss själva så att vi matchar det digitala mötet. Ja. Så att vi skapar en ny trend. Och förstå nyttan. Ja. Förstå nyttan. Ja. Du Raring, om man vill nå dig, vart tar man vägen då? Man hittar mig. Jag är väldigt aktiv och flitig på LinkedIn. Så låt oss bli vänner där. Jag finns även på Facebook. Min Facebook-sida heter som jag, Mi Riddell. Och där är jag inte så aktiv, men lite grann på Instagram. Men framförallt LinkedIn, det är min plattform. Jag lägger ut tips, jag lägger ut filmer. Jag har en hemsida som också heter miriddell.com. Och så där finns ju också information. Men LinkedIn lägger jag nästan ut någon sån här tips och tricks var och varannan dag. För att jag brinner jag för ser det här. Att du är verkligen engagerad. Jag är flitig Lisa där. Ja, verkligen. Och det är jätteroligt. Vad kul, Mi, att du ville komma och vara gäst i min podd. Nu, vi får nästan, när du kommer tillbaka till Sverige så får vi nästan gå och ta en coronafika någonstans. Jättegärna. Vi lärde känna varandra för en herrans massa år sedan på stora scenen på Skansen. Fast då var det ju faktiskt inte som föreläsare utan då var det som artister båda två. Och mycket, många, var det 93 va? Jag får mig att det var 1993. Då hade jag precis träffat barnens pappa, jag tror att det var 93. Så det är ju way, way back. Vi kanske ska återknyta kontakten på scenen på ett annat sätt nu. Det hoppas jag verkligen. Tack snälla röra du för att du kom och gästade podden. Jag är så glad att du ville komma hit och sprida klokskaper. Tack för att jag fick komma. Ha det bra. Hej då. Hej då. Du har lyssnat på podden Attraktionslagen på jobbet.
Podden som utmanar gamla sanningar och inspirerar till nya tankegångar. Tänk efter lite grann. Hur har du det omkring dig nu? Är du nöjd? Är du nöjd med det du har? Var är du i ditt liv? Har du funderat på att ta ett annorlunda kliv? Känner du som om du kan påverka ditt eget liv? Eller att livet bara blivit som det är? Du måste tro mig när jag säger det är upp till dig att faktiskt se att det här ska bli en bra. Vad är det som du tänker på allra mest? Det du har eller inte har. Vem är du i ditt liv? Och har du tagit ro?